Ligger remmarna på. Hela vägen genom bordet, nu ska snabb Jens. Först i starten Jens. Skåningarna skriker goda råd. Det är inte bara det där med VM-guld, det är också 5 års internationell erfarenhet som Bäckman har. Ett 0 till Bäckman. 1-0 till Bäckman. Och den där vänstern är så stark. Jens Bengtssons vänster har förtjänat honom SM-guld och annat i juniorklassen. Samma vikt. Inte hemma Jens, håll i greppet, lasta bakåt. Tryck på ditt lillfinger Jens. Och då är det andra. Vinner Sören här med så är det klart. Om Jens vinner det här så pressar vi fram en ommatch. Tagga till och så tryck på ditt finger. Jens, släpp inte Jens. Nils Norlander, Martin Persson. Sista chansen. Kom igen nu Jens! Domaren rättar upp handlederna. Tagga igen! Kom igen Jens! Ja! Bengtsson vinnare, foul losing, slip under för Bengtsson och då är det 1-1. Då är det 1-1. Bengtsson uppe på toppen där han vill vara med sin stora starka hand. Sara försöker vrida och söker en slip till remmar, men slippar på undersidan och då dömer domaren helt riktigt till seger till Bengtsson och då är det 1-1. Då är det 1-1. Då går vi vidare på nybörjare, minus 49 kilo. Leo Graf mot Joakim Frid. Leo i blå. 1-1 står det. 1-1 står det i vänster. 1-1 hade de i höger. Lasta nu! Kom igen Jens! Lätt bort Jens! Av bösten! Då blir det remmar. Då är det remmar. Slippar isär och till remmar. Nu lägger vi den på. Den inte helt dämpade brodern Glenn Bengtsson viskar tips nerifrån golvet bredvid. Du vet att andra också hör tipsen, va? Så att det är inte hemligt bara mellan dig och brorsan. Du måste vara först nu Jens. Remmen läggs alltså på när fingrarna inte klarar av att hålla ihop det längre. När Sara var 15 år började hon åka på EM och VM som junior. Hon är så rutinerad. Och så ligger det på remmar. Igen. 1-1 står det. 1-1 står det. Bakåt! Måste vara snabbare! Du måste vara med i starten nu! Sara! Rätta dig Jens! Och det är 2-1 till Bäckman. 2-1 till Bäckman i remmar. Och det är fantastiskt. Mina damer och herrar, han har tagit en seger i höger, han har tagit en i vänster. Får en jätteapplåd för den största hjärtan idag i armbrytningen. Jens
Bengtsson! Och jag lovar att om